Vad härligt. Vad härligt att ha dig här. Ja, det är jättefint att vara här. Ja, hur är det att framföra ny musik? Skönt att stå här i vintermiljön och, och vara borta. Ja, äntligen borta. Säg till mig om jag dricker vatten hela tiden. Nej, ta en klunk du. Det känns välbehövligt efter det där. Låten Äntligen borta. Vad är budskapet med den? Ja, det är inte precis budskap. Det är mer för att det är en användbar apparat för att ta en till tillstånd av frihet. Alltså när man inte känner något tvång. Man är äntligen borta och sen får en yttre instans hjälpa en att hitta. Och det gör den. Mm. Och att ha släppt ett nytt album, det kom ju ut i fredags. Exakt. Hela albumet. Elvis och Bowies födelsedag och Mattias Alkbergs födelsedag. Ah, fanns det någon tanke med just det? Jag tror inte det. Nej. Men fint ändå. Är det några artister som du har sett upp till särskilt? Som du nämnde? Alla de tre. Ja. Varför då? För någon speciell anledning? Ja, av lite olika anledningar. Ja. Elvis är bäst i världen och Bowie också och Mattias också. Fast på olika sätt. Ja, det är svårt att förklara. Mm. Eller det tar mig en liten stund att förklara. Ja, men du varsågod att göra det om du känner för så att... Jag kan inte komma åt det ens. Men vad hittar du själv din inspiration nu? Har du hittat den från något särskilt håll när du har skrivit klart det här albumet? För det får jag ofta från en artist i taget. Jag kanske lyssnar på Rod Stewart i några veckor och Iggy Pop lyssnar på nu. Men nu är ju albumet färdigt så jag känner till gubben. Och, inte så mycket svensk musik, för att jag har varit känt mig lite pressad så fort jag lyssnar på någon som rör sig i samma planhalva som jag själv gjorde eller gör nu igen. Så, så mer internationell musik? Ja, Mattias Alkberg lyssnar jag på. Ja, men när du lyssnade på, eller när du författade just Äntligen borta då, vad var du inspirerad då? Den låten? Ja. Vad hade du lyssnat mycket på då? Nej, jag ville bara liksom göra en tight låt som upprepades men varierades på ett bra sätt. Så skulle vi göra en turné som hette redan nästan Äntligen borta, så ville ha en låt som hette det också. Mm. Och hur mycket längtar du efter att ta dig ut på någon form av turné? Nej, jag tycker det är ganska soft att vara hemma och spela i studios och sånt. Så det här passar dig ganska bra? Situationen vi är i just nu i den aspekten. Artist, alltså jobbmässigt jämfört med andra så är det inte någon stor katastrof för mig. Men alltså, annars vardagligt så tycker jag inte alls att det är roligt att man inte får träffa människor som man vill träffa. Mm. Du har ju tagit klivet ut i offentligheten på ett lite annat sätt i och med att du medverkade i Så mycket bättre här. Ja, det var ju ett större kliv än jag anade. Alltså, på vilket sätt då? Jag tror att folk känner igen mig jättemycket här nu. Jag rör mig inte så mycket runt om på stan och så. Men det var ett smart drag, va? Med Så mycket bättre, skiva, synas. Ja. Och det var en tanke bakom att bejaka och vara lite mainstream eller öppen. För gör musik, popmusik för alla. Ens kompisar som inte bryr sig om musik kan lyssna på, eller ens föräldrar. Eller... Så det fanns en tanke med det? Barn till och med kanske skulle tycka att det var ballt. Jo, det tror jag alldeles säkert att de tycker. Mm. Men det har en otrolig genomslagskraft, det här programmet. Är det någonting som du har blivit förvånad över efter din medverkan när det handlar om mottagandet? Ja, jag blev förvånad över att jag klarade så bra. Jaså, och att det togs emot så att folk... På något sätt verkar jag gilla att jag gör lite misstag också, tror jag. Vilket jag tycker var lite tveeggat. Mänskligt? Ja, men mänskligt. Men man vill inte vara mänsklig bara för att man gör fel. Men jag blev glad för det. Mm. För jag var inte helt säker på vad jag skulle få se när jag satt mig i tv-soffan. Och när du ser tillbaka på hela upplevelsen? På inspelningen? Vad tänker du då? Bra i stora drag. Mm. Att man nästan fick nya kompisar med de andra artisterna. Framförallt för vi som inte var upptagna hela tiden och kunde prata med varandra. Och liksom peppa varandra. När man var där så hade jag någon dag som jag tyckte var hemskt jobbig när jag inte tyckte jag sjöng bra. Men då var jag stolt över mig själv att jag kom tillbaka och inte försvann ut i skogen. Var det nära?
Mentalt, men jag gör inte sånt. Alltså jag bara hoppar inte, sticker inte iväg. Det som skulle effektas då på morgonen. Det, aha. Det fick igång en lite grann. Mm. På tal om att vara borta och komma tillbaka, det är många som har väntat på ny musik ifrån dig. 32 år. Nu behöver du inte svara på frågan, när kommer ditt andra album längre? För nu är det ju här. Hur är den känslan? Ja, för att svara på när tredje kommer. Ja, det får du göra. Kommer det tredje snart, eller? Jag vet ju inte, men jag föreställer mig om 2-3 år. Mm. Det skulle jag vilja och fortsätta jobba. Men du har ju svarat på den frågan otroligt många gånger. Varför har det tagit så lång tid? Ja, eller jag har försökt svara på den. Kan du svara på den? Nej, jag kan ju inte. Och i synnerhet inte så snabbt. Då. Nej. Jag kan och vill inte riktigt heller. Mm. Och ärligt så kan jag inte heller. Nej, men jag försökte flera gånger att göra en ny skiva och det var inte bra. Jag distraherade mig själv. Mm. Finns det någon prestationsångest involverat? Ja, det fanns här? Ju jättemycket i början. Om man kan kalla det det. Men att det var jobbigt att inte få till det. Och, ja, så tänker jag att jag flyttade nästan, tror jag. Därför. Att det är därför du är bosatt på... Nej, inte till Mallorca. Nej, då, alltså i början av 90-talet, så flyttade jag från Stockholm. Aha. Mm. Men inför det här så har jag inte känt prestationsångest. För att det har mjukats upp så mycket efter en turné. Vi har fått spela låtarna för folk. Och man har förstått att det är låtar. Folk har tyckt om det. Nu ska vi bara göra en skiva av det. Mm. Och nu så släpptes den i fredags. Hur har mottagandet varit? Det har varit fint. Ja. Alltså om man med mottagandet menar recensioner. Ja, eller om du har hört från folk runt omkring dig. Ja, där från är det nästan alltid bekanta. Bra respons. Folk kommer oftast inte fram och säger att det liksom är lite sugigt. Om de tycker det, då håller de för sig själva. Eller säger det kanske senare. Men bryr du dig om recensioner? Ja, det gör jag nog. Mm. Jag har inte läst dem. Men... Du har inte det? De är viktiga såklart, för det kan ju skrämma bort mycket människor om man tror på en recensent och tänker att då är den inte bra. Mm. Alltså en sån här massgrej. Men som du var inne på, du bor på Mallorca. Hur är det? Och på Mallorca och lite i Sverige. Ja. Hur är det att fördela tiden mellan Paradisön och Sverige? Ja, det vistas mest på Mallorca såklart, för det är ju när jag jobbar som jag ska vara i Sverige då. Mitt i det här halvåret så är det ju ganska skönt att kunna åka dit och ha ett annat hem. Mm. Och hur ser planen ut nu då? Kommer du vistas mer i Sverige i samband med det här skivsläppet? Eller kommer du ge dig tillbaka till Spanien? Tag, bara ett tag. Bara någon vecka sådär. Sen åker jag hem. Och sen är det förhoppningsvis en stor turné. Ja. Nästa höst då. Det hoppas vi på. Att man får. Det hoppas vi alla på att man får och att man får uppleva musiken live, IRL. Det är vi väldigt tacksamma för att vi har fått göra det här idag. Ja. Tack så jättemycket, Jakob Hellman, för att du gästade oss den här morgonen. Tack. Och tack för samtalet. Tack. Nu ska du faktiskt